Nu sitter vi här i pelargonrummet och babblar och dagens gäst, Jonas Knutsson. Hej! Hey. Min källarkvällmugg. Emil Ingmar är här också och Erik är förstås här och jag är här. Supertaggad inför kvällen faktiskt. Jag har hört det här gänget repa. Vi kommer att få Evert Taube på det mest fantastiska sätt. Det här blir toppen. Rulla signaturen. Än en gång hälsar jag er välkomna till Jackes källarkvällar här från Studio Pannrum i källaren i Kåken i Uppsala. Kaffet är i källarkvällmuggen. För en gångs skull är det en underbar temperatur här i källaren. Jag brukar ju klaga på att det är kallt. Det är svalt nu också, men just den här vackra sommardagen så var det väldigt skönt att få smyga ner hit och få lite svalka, kan jag faktiskt säga. Det är en sann glädje att göra de här källarkvällarna. Det är lite som att göra tv fast med de minimalaste resurserna. En källare, en dator, en kamera och så jag då, källarmästaren, som rent frisyrmässigt i alla fall är någon slags Lennart Hyland här. Men helt ensam är jag ju inte, som ni vet. Jag har ju alltid Erik med. God kväll, god Erik, nu är du med. Hej! Ja, trevligt att se det. Kolla här, jag har hittat en ny funktion. Vi kan synas båda två. Titta, nu syns både du och jag, Erik, samtidigt. Kan du vinka? Ja, där är jag, precis. Inte ett enda klagomål på ljudet sist. Fick du? Nej, jag vet inte. Ja, det får jag ju säkert. Nej, inte vad jag såg i alla fall. Ja. Är du nervös idag när vi har en saxofonist som ska spela? Ja. Det är höga... Ja, det har jag aldrig. Det lät bra när vi repeterar. Det kommer att funka fint. Vad skönt att ha dig här, Erik. Tack, Det är Kristi Himmelfärds dag. Internet svämmar över av roligheter av den här typen till exempel. Den ser man mycket. Och det är ju rätt kul. Och det är ju sommar. Idag så skulle jag ta en selfie under vårt bigarråträd. Jag är dålig på det. Det blev så här. Jag är bara med till en del. Men titta på trädet. Så oerhört vackert det är. Så jag tycker man ska ta chansen och njuta. Man vet aldrig hur länge man får njuta. Kan man tänka sig när man ser en sån här bild. Och att ni är så pass mycket folk som tittar idag är ju gåtfullt i det här underbara vädret. Ni borde inte titta, slå av och gå ut med er, kan jag säga. Men ni är här, det är massor med glada kommentarer från alla håll och kanter. Vi hugger någon. Kerstin Hemström säger, idag får jag med min gube också. Vad roligt, Kerstin. Brukar han vara motvals annars eller... Ja, det är så mycket kommentarer, det har jag sagt förut, så att jag hänger liksom inte med. Hej från Järpen i Åre kommun, vad kul! Där brukar vi stanna och äta hamburgare när vi åker från våra trevliga Storlien svängar som vi är på med familjen ibland. Monica Edling, nu hörs du i halva Bergsbrunna, alltså Granngård, så många sitter ute och kollar och lyssnar. Ja, det vet jag inte om jag tror på, men det var väl trevligt. Jo, och Magdalena Åkerro säger, vi sitter ute och tittar. Ja, men vad kul, då funkar ju det. Så mysigt att ni är här. Ja, det är ju en underbar dag den här. Det är ju liksom första sommardagen nästan. Vid morgonens hundpromenad så fick jag en doft av nyklippt gräs. Årets första nyklippt gräs. Det var inte vårt gräs, för vår gräsklippare skar i höstas. Det var grannen Stig som klippte gräs och det doftade så underbart gott om detta. Stig är för övrigt inte bara en trevlig man, det är också ett väldigt bra namn. Jag har mitt namn. Jag tror att de flesta av er vet att Jacke är ju bara ett smeknamn. Jag heter egentligen Jakob, men det används inte. Det är egentligen bara mamma som använder det om hon är arg på mig. Annars så brukar det vara Jacke. Men det missuppfattas väldigt ofta det här Jacke. Många tror att det är Jacki med IE, men det är ju en tjej det. Så att det tycker jag är tveksamt. Jag har faktiskt en lista med 20 namn. Och det här, de har jag fått på pränt, på brev eller e-post hem till mig. Ja, kärt barn har många namn. Jag är ett kärt barn. Jag har kallats bland annat följande här. Jakob heter jag. Här kommer namnen på en lista. Jag har kallats Jacki, Jocke, Jack, Janne, Jocko, Jacki som en yoghurt alltså, Acke, Knacke, Hacke, Dacke, Nacke,
Kacke, Knacke, Jackie, Jake, Jycke, Jucka stod en gång på ett brev, Jarmo, Ja Tjock, och en kvinna skrev, jag är osäker på vad han heter, men jag tror han heter Daniel Stenback. Då har man gjort ett outplånligt intryck på sin omgivning. Vad mer då? Jo, men här i källarkvällar så har vi också ett litet swish-nummer som ingen behöver använda, men som alla får använda och som ni faktiskt använder. Tack för det. Det gör att vi kan hålla på med de här källarkvällarna och ha artister. Och vi tänker väl hålla på med de här källarkvällarna, jag och Erik, fram till midsommar ungefär. Sen blir det semester och sen får vi se. Vi har ingen aning vad som händer, om det blir i höst eller inte. Det visar sig. Någon klagade på att swish-numret var liksom för litet, men jag tycker det känns så, man kan förstora det. Jag ska se, så, men det känns, det här skulle kännas girigt, tycker jag. Så att vi låter det vara så där i hörnet. Hörrni, nu vi får se som sagt vad som händer med källarkvällen framöver. Men nu struntar vi i framtiden, nu går vi till dagen. Och i veckans program har vi följande. Jonas Knutsson, världssaxofonist, är här ikväll. Det blir bland annat en magisk tåbtolkning. I veckans hundpromenad hittar jag ett brev med nesliga anklagelser. Och min 33:e coronalåt är hoppfull och framför allt så visar den ett ovanligt stiligt källarband. Inspelat just i denna källare förstås. Eller i detta pannrum. Och jag ber om ursäkt för alla biljud som ibland kommer. Det är ett pannrum. Om någon i familjen går på muggen, så då brukar jag försöka prata lite högre eller prata lite snabbare så man slipper höra allt skval. Men det är ju mest skval på tv, så det är väl ingen större skillnad. Vad mer? Jo, men idag, en tråkig sak för några timmar sedan. Jag möttes denna dagen av att Svante Thuresson, denna Kristi himmelfärdsdag, har gjort sin himmelsfärd. En underbar artist. Jag hade aldrig glädjen att träffa honom. Men han var med på listan faktiskt över folk som jag tänkte bjuda in hit till källaren. Så blev det nu inte. Jag tvekar först, men jag börjar gå. Ja, fint. Vad mer kan jag berätta? Jo, det har rasat in limerickar till limerick-tävlingen. Det har kommit in, jag tror det är över 150 stycken, vilket måste ses som enormt många i en liten källarkväll. Många fantastiskt bra, många inte lika bra. Många otroligt grova som jag har gallrat bort. Och jag har på lite udda premisser tagit fram en vinnare. Men jag tänkte strössla med några då och då under kvällen. En hel del har försökt skriva om mig och källaren. Till exempel Benny Laver från Nora. Den tyckte jag var en bra exempel. Det var så här. Från en källarkväll i Uppsala. Jacke Sjödin hör steppa och gala. Under kalabaliken hörs röst från publiken. Akta din skalle, den kala. Tack för det. Vad hade vi mer då? Vi hade... det här var från Maria Bylund, Johannes Håb. Den tyckte jag var fin. En böna från söder om söder. Med kinder så röda som glöder. Hon känner sig fin, har nyss fått vaccin. En känsla av stolthet det föder. Och Maria hade faktiskt en bild som jag inte har, men på sig själv när hon just hade fått vaccinet. Och sen har vi en till, tar vi på en gång. Sven Nyberg från Luleå har skickat följande. En pilot ifrån Haparanda hade ej instruktionen till handa. Han leta och svor, bara runt han for. Han hade glömt bort hur man landa. Ja, det är bra ju för 17 gubbar. Kul! Det kommer flera limerickar under kvällen. Sen fick jag en märklig fråga här av en som besökte källaren, som tittade omkring och sa, hör du, vad heter bergvärmepumpen? Vad menar du så här? Menar du vilken sort? Nej, men har ni inte döpt den? Man brukar alltid döpa grejer. Heter den Lennart eller Kajsa? Den borde ju heta något, sa hon.
Jag kom inte alls på något. Jag har varit alldeles dum. Till slut kom jag på att den kan heta Donald Pump. Men det är ju inget vidare. Men jag tänkte, ni kanske har förslag. Ni som är fyndiga och fiffigluriga. Om ni har förslag vad bergvärmepumpen borde ha för namn, så skriv gärna det i kommentatorsfältet. Men där skriver ni mest var ni kommer ifrån, ser jag. Timrå IK klar för SHL, vad trevligt. Det säger Mats Pettersson. Det är ju mina gamla hemtrakter i Västernorrland. Vi hoppas både på Modo och Timrå där uppe, förstår ni. Vad säger ni mer då? Från M. Johansson, från uteplats i Slättåkra i Halland. Vad mysigt att ni sitter ute och tittar. Det tycker jag känns fint. Britt-Marie Hörberg står och säger fina Svante, och det är flera som säger det. Helena Brander Bergström, det är en kompis till mig. Vilka låtar och vilken pipa det är. Ja, det är om Svante, det är inte om mig. Det vet jag, Helena. Hörrni ni, dags nu att titta lite i arkivet. Som jag tycker är så kul att göra. Idag går vi tillbaka till vår show Fyra lyckliga män, som jag har varit och nafsat på förut. Lasse Eriksson skrev ett nummer till den 2005 angående, det var KD som hade ett förslag att det skulle finnas en litterär kanon, alltså ett antal litterära verk som alla svenskar skulle läsa för att få ett gemensamt kulturarv. Ni kommer ihåg det där, den där idén, den kom ju då och då. Lasse, som var fiffig, han vände på saker och skrev då istället en musikalisk kanon. Inte om vad vi borde läsa, utan en kanon om vad vi svenskar faktiskt läser idag. Och den blev så här. Året runt, se och hör, sju sorters kakor. Systembolagets prislista, Claes Olsson ska ta. Jan Gio, Lisa Marklund, Bonniers ko, Ikeas katalog. Landen pass, självdeklarationen, ICA-kuriren, Arlas mjölkpaket, Lundströmdäcken, Donutskaffan, Löparkorgen, och ej till veckes hejsa pejte. Underbara minnen från Regina Teatern i Uppsala 2005 var det där vi konstaterade att det man läser är väl framförallt Eisa Beite på Elementet, och det är alldeles riktigt. Fler limerickar. Min gode vän Nils Gunnar Nilsson uppe från Ullånger är ju överjäklig på det här med rim och fyndigheter och ord och alltihopa. Han vann, om det kommer ni ihåg, den här bonadtävlingen. Så idag vinner du inte, fast du är värd det. Två stycken från Nils Gunnar som jag tyckte fantastiskt mycket om. Till exempel, båda två lite har covid-koppling förstås, aktuella. En opportunist från Berlin drev konspirationsteorin om fejkat besvär. Nu ligger han där mot dårskap. Finns inget vaccin. Bra! Och en annan från lilla orten Kjell som ligger utanför Sollefteå faktiskt. Den här tyckte jag var strålande. En ypperlig låsmed från Kjell. Med tiden blev rätt speciell. Hans styrka var förr att öppna en dörr. Nu dyrkar han Anders Tegnell.
Lysande, fantastiskt. En intressant sak apropå Limerick-tävlingen är att det är absolut mest damer, kvinnor, tjejer som tittar på källarkvällar och sådär. Men när det kommer till tävlingar av det här slaget, då är det en enorm majoritet män som skickar in. Men vi hade ju en dam nyss, så här kommer den till, Anja Johansson i Uppsala. Den här är egentligen för krånglig. Men jag tyckte den har sina, den var ändå elegant, men den är ohyggligt svår i rimmet. Häng med. Den handlar om en psykolog från Dals Långed. Bara det, den grundpremissen är ju svår. En barsk psykolog i Dals Långed på sin mottagning sågs som den vrånged. Ett var trångt därifrån. Han i soffan slog tån. Sedan svor han en kraftig schäslonged. Elegant måste man ändå säga. Faktiskt om detta. Hörde ni, hur går det? Är det någon som har hittat på något namn på bergvärmepumpen? Monica Flöjt. Det var ju ett, det kunde ju bergvärmepumpen heta. Kjellis ska den heta, säger hon. Ja, men det kanske man kan tänka sig. Lisa Kovanen tycker Pontus. Jag vet inte varför, men det kan den kanske heta. Jong Alexander Jackes pum. Borde väl vara, kan den heta. Pumpis, säger Marcus Heymans. Jag tycker hittills Donald Pump är bäst, hittills mitt eget förslag. Liselott Eriksson, Stenglöde. Ja, jag vet inte. Marcus Heymans säger min robotdammsugare heter Tussan. Ja, där ser man. Vi får väl se. Jag ska kika genom alla dessa förslag noga så småningom, det lovar jag. Apropå män och kvinnor, så är åldersfördelningen är väl, den är spridd faktiskt. Det är mest fullvuxna som kollar på källarkvällar, men ibland får jag exempel på att jag faktiskt går hem hos ungtupparna också. Jag fick en film från en gosse, unge Ingmar, som uppenbarligen gillar min låt om, vad har jag gjort av den där? Som gillar min låt om toapapper. Kolla här. Vad ska man torka med? En bok, en slatt, en halsduk. Morgonrocken, afro-te ska man ta förut. Gamla sommar, hatten lägger snälla grannen skatt. Jag vill ha två rullar edet, men får då beskedet att allt har tagit slut. Det var väl fint. Tack till Ingmar vill jag säga. Och nu tumlar de in i studion här. Emil Ingmar och Jonas Knutsson. Underbart att ha er här. Det är dags för veckans gäst. Varmt välkommen till Studio Pannrum, Jonas Knutsson. Tusen tack, Jack. Och Emil Ingmar, förstås. Tack. Trevligt att se er här. Jonas, gammal Umeåpojk. Jajamän. Hur har du det i pandemin? Jag tycker det är fruktansvärt tråkigt faktiskt. Men jag har ju inga konserter nästan. Ibland spelar man någon streamad konsert, men det är ju som inte riktigt samma sak. Det är två personer i publiken och mest tekniker. Men nu är du här. Ja, underbart. Ja, men då är det bara vi börjar lira direkt. Ah, okay. Eller hur? Ja. Vad ska vi få höra? Då får vi höra en låt som jag har hittat på som heter Hymn. Hymn? Ja. Då råkar jag veta att den finns på en Avicii-låt, eller hur? Det stämmer. Och låten är? Dear Boy. Dear Boy. Mm. Det ska bli en sann glädje att höra. Vi får nu höra Jonas Knutsson och Emil Ingmar i Hymn. Thank you.
Fantastiskt! Tack så mycket. Den har du hittat på. Han har jag hittat på, förstår du. Hur länge sedan var det? Oj, det är jättelänge sedan. Det är 25 år sedan, säkert. Jag hade hyrt en stuga på Holmön utanför Umeå. Och ibland kan det vara så att de bästa låtarna skriver man i Holmön utanför Umeå. Och väldigt snabbt, utan att planera egentligen. Utan jag tror jag skrev den på 5 minutes. Mm. Det är sant. Det är som jag, att skriva så här rimmade grejer, ja, snabbt som bara, ja, fanken. Där, så. Ja. Och den fick Avicii, hur kom det sig att den hamnade på Ja, det är faktiskt en lång historia, det kanske blir omständig. Jag kan försöka dra snabbt. Gör den i komprimerad form. Ja, precis. Här. Det var en hiphop-kille i Örebro som heter S1 som runt millennieskiftet tog den här första slingan och så satte de lite beats till den och så rappade de. Och sen fick Avicii, han gillade den där låten, eller den där slingan. Så då använde han den utan att veta vem som hade gjort den. Mm. Och jag tror säkert under flera år. Mm. Och det var ju kul, för att jag visste ju då inte vem han var ens. Jag Men verkligen... det blev du varse så småningom. Ja, precis. Min fru upplyste mig väldigt tydligt att jag... Ja, kallade hon dig för boomer då? Samtidigt. Hon kallade mig för pip. Typ. Ja. Men fantastiskt. Det är ju jätteroligt och att det är så många som har lyssnat på den här låten. Hur många är det som har lyssnat på den då? Åh herregud, det är miljoners. Det är ungefär lika mycket som vi har tittare på källarkvällar. Det är samma siffror. Ja. Grattis. Drygt räknat. Ja. Du Jonas, du spelar på alla saxofoner, visst är det så? Många. Sopran, alt, sopranino, bariton. 4 stycken. Den här som vi hörde nu? Ja, det här är ju då sopran. Så var det. Mm. Och en del tror jag att det är klarinett, men det är inte. Nej, men den är svart. Så pass, han är så svart. Pass vet jag, för den har jag spelat på också. Ja. Men vi ska inte gå. Du, jag kikade lite, vi känner ju varandra sedan gammalt, men jag tittade lite på, du har fått bland annat ett pris som heter Skytteanska samfundets stora pris 2019. Ja. Och jag roade mig att läsa den motiveringen. Ja. Och ett litet kort utdrag ur den låter så här. Denna geografiska mix och pluralistiska tonalitet i kombination med en uttalad ambition att systematiskt vara öppen för uttalad improvisation skapar en sällsynt blandning av nya musikaliska uttryck. Det tyckte jag var väldigt fint sagt. Ja, det är fantastiskt. Jag är så glad och stolt över det där. Det känns lite overkligt att ha fått det där priset, tycker jag faktiskt. Men det ringer in dig ganska väl också. Det är folkmusik och det är jazz och sen är det inslag av allting och du är överallt i världen och spelar, inte bara i Uppsala källare och sånt där och mixtrar och grejer. Ja, men det är det som är det fantastiska med att vara musiker, att man får liksom en inblick i alla skikt i samhället. Och jag har ju också intresserat mig för folkmusik från hela världen. Man får det där på köpet liksom, eftersom musiken, det finns ju ingen ren musik, utan all musik är som en enda stor recycling, alltså som med språk på något sätt. Liksom att... Men ren musik, vadå recycling? Menar du att allting är gjort? Nej, men jag menar att allt beror av varandra. Liksom. Att man, så att intresserar man sig för musikaliska dialekter från olika ställen, då kan man hitta så här minsta gemensamma nämnare som binder ihop. Liksom. Som jag har ju varit i Västafrika och i Indien och Brasilien och USA och överallt i Europa och sådär. Och ja, man lär sig med tiden att hitta. Och så har du också stått med samma emfas i en lagård i Röån i Ångermanland i midnattssolen och spelat efter några öl. Och gör det med samma enorma glädje som du gör. Jag upplever det så att det är lusten som är liksom hela ledstjärnan. Ja, det är ju det. Det kommer ju... Ja. Det blir som en slags livsåskådning, skulle jag vilja påstå, med åren. Det blir, alltså, jag hade inte förstått när jag började lira hur stor musiken är. Alltså, för att den är ju som en ocean. Och man kan välja att dyka ner hur djupt som helst på en punkt. Eller så kan man, som jag då, jag har surfat runt liksom, lite här och där. Och det är ju liksom ett kommunikationsmedel som går utöver allting annat. Liksom. Och... det lär oss mycket, det utvecklar det historiska sinnet liksom, och det utvecklar kommunikationen mellan människor. Det är nästan så du tänker fortsätta med det här?
Det är lika bra. Jag kan ingenting annat. Du har lite olika gäng också som du lirar med. Ja. Vi har, här tror jag har vi Jonas Knutsson Quartet, tror jag. Kolla. Det är ditt gäng. Jajamän. Var är ni någonstans? Där är vi på Studio Lederman på Gästrikegatan i Stockholm. Mysigt. Ja, då är det väl. En av flera ensembler som du lirar med. Ja. Ja. Men just nu under pandemin är det tvärnit förstås. Det är tvärnit. Förutom här då? Ja, precis. Nej, men nu är jag gymnasielärare just nu 2 dagar i veckan på Lilla Akademin. Jag undervisar saxofon och i improvisation. Och det är jättekul. Kommer du fortsätta med det? Det kommer jag göra. Ja. Och sen de andra dagarna när jag inte undervisar så håller vi, jag och min kollega där på Lilla Akademin, Kristin Ugglar. Vi håller på att göra ett läromedel, en saxofonskola som kommer att heta Saxofonboken. Och den ska vara klar nu i juni, om vi har tur. Är det dassigt med återväxten eller är det så att det... Ja, alltså det är ju det där problemet liksom att blås är ju ett instrument som inte får synas så mycket. Jag kommer ihåg när jag började lira, då fanns det ju blåsorkester i varenda stad. Alltså som det fortfarande är i Norge till exempel. Men i Sverige har liksom blåset fejdat bort. Nej, det finns ju fortfarande men det är alldeles för lite. Så att, ja, vi som håller på länge, vi får göra vad vi kan för att liksom peppa de unga som kommer. Så att det blir lite återväxt. Så om 10-15 år kommer vi se resultatet där vi har en saxofonskola. Underbart. Du, vi har inte tid. Tiden går fort när man har roligt i källaren. Är det något som vi måste tillägga innan vi går på andra låten, tycker du? Evert Taube har haft en viss betydelse i mitt liv. För att redan när jag var liten så brukade jag lyssna på de här låtarna, Evert Taubes låtar. Jag tyckte de var så fantastiska berättelser. Jag lyssnade på det som sagor ungefär. Så jag lärde mig massa låtar liksom utantill. Sen när jag gick i Skellefteå på musikgymnasiet så då skulle Cornelis komma vid ett tillfälle en tisdag kväll i Anderstorpsskolans aula och då tänkte jag liksom, för jag gillar Cornelis, jag har också hört jättemycket. Och då kom han dit och så var det så här pinsamt att vi var kanske 10 personer i hela den här enorma aulan. Det var en väldigt exklusiv upplevelse. Vi bara satt där och så satt Cornelis där och lirade. Och sen så kom han till en tåblåt och då stannade han upp och så sa han, ja, nu ska jag lira en låt som alla trubadurer tror jag önskar att de har skrivit, skulle ha skrivit liksom. Dansen på Sunnanö. Mm. Ja, och det där har suttit kvar i mitt huvud sedan dess liksom. Och jag älskar den här melodin och nu ska vi spela den. Och den kör du, improviserar du, kommer du improvisera lite grann till den också? Ja, just det. Mm. Man får tänka sig texten, du kan tänka högt och vara med och gnälla. Ja, jag kan ju texten om man du säger så. Du kan ju den, ja, exakt. Underbart, och nu ska du byta sax och det ska du få göra. Och så säger vi tusen tack till Jonas Knutsson och till Emil Ingmar. Och så säger vi... nu blir det Evert Taube. Nu, sommaren är ju faktiskt här, den kom ju den här veckan. Vad kan passa bättre? Jonas Knutsson, Emil Ingmar, Dans på Sunnanö. Thank you.
På vägen hem från hundpromenaden häromsistens så passade jag på att kolla posten. Där fanns ett brev. Jag tänkte att det nog var glad beundrarpost för någon tant i Tierp eller sexsiffriga belopp i återbäring från Skatteverket. Men istället var det från polisens hemliga paparazzi-avdelning. Och det var ett mycket otrevligt brev, fullt av svepande hot och lösa anklagelser av typen skäligen misstänkt. Jag gick in och började omedelbart författa mitt svar. Hej farbror polisen, tack för ert brev. Men jag måste tyvärr säga att jag har ingen aning om vem mannen i bilen är. Jag vill för övrigt inte kännas vid honom. Oss emellan, han ser ju inte riktigt frisk ut. Jag medger att det är min bil, men det springer så mycket grannar och löst folk och lånar bilar här på landet. Det är typ som om ni skulle visa mig en bild på en talgoxe för min gård. Kan jag säga att den är just min? Jag vill också påtala ett par saker. Jag erkänner att det är jag på körkortsbilden. Det kan möjligen vara Bruce Willis eller Brad Pitt. Han kan ju ha klippt sig. Men mannen i bilen känner jag icke. Rödfnasig typ med simmig blick och halvöppen obegåvad mun. Hur kan ni påstå att det är jag? Jag bestrider alltså alla era nesliga anklagelser men önskar er lycka till i letandet. Om ni hittar den här dräglande fortköraren så hälsa honom att han ska ge fan i min bil. Ja, ja. Böterna är betalda. Han tittar snabbt under hundpromenaden här. Åh, vad ni som jag tyckte om Jonas Knutssons och Emil Ingmars musik här. Det är ju magiskt. Alltså den här sommardagen och Dans på Sunnanö på det sättet. Ja, vad var det Gunde Svan sa? Ståpäls, sa han. Och det säger ni också. Det är så mycket. Det här är det vanligaste kommentaren så här som Annette Strömberg skriver. Det är bara massa applåder och det är hjärtan och det är grejer. Och det är stämningsfullt, säger Britt-Marie Hauser. Och Åsa Byström säger, sluta inte. Och jag hann också se att det är många som lyssnar, som sitter ute i sommarkvällen och lyssnar, och det är ju fantastiskt. Och jag hann också säga att det kommer rätt mycket roliga förslag på bergvärmepumpen här. Det var det Anna Gideonsson som skrev att den skulle heta Pumper Nikolas. Tyckte jag var en ganska bra idé. Anna Flemström skrev att den borde heta Daniel Stenbank. Det tyckte jag var vansinnigt roligt. Och det var förslag på Dunderpumpen och det var förslag på Pumba och lite annat sånt där. Ja, jag får se vad jag döper den till. Hörrni, vi närmar oss slutet på dagen. Det är dags att avslöja vinnaren i Limerick-tävlingen. Men först ytterligare några hedersomnämnanden. Den här är från Per-Olof Osterman i Uppsala. Otroligt bra. Så jag tyckte det här var klockre. Så här går den. Två köksor som kom ifrån Brunna var otroligt smala och tunna. Av misstag de rätt i en gryta spaghetti las ner och nu är de försvunna. Mycket, mycket bra. Carl Peter Wikström har skickat några också som är geniala också. Den här handlar om en känd jurist från Uppsala. Den går så här. Den höge juristen i staten på jul efter snapsen och maten begynte att krafsa på tjejen och tafsa. Nu kallas han för kladdvokaten. Lysande bra. En till från Carl-Peter Wikström. Ett gatukök i Sveriges mitt fick problem med kontantflödet sitt. Ty kunderna gratis ville äta potatis. På matsedeln stod ju pommes frites. Ja, kul och bra. Alla de här hade kunnat vara vinnare. Men jag överraskar mig själv med att utse en vinnare som kanske på sitt sätt inte har skrivit snitsigaste limericken. Men jag blev så överraskad. Jag tyckte det var ett helt nytt sätt att tänka. Det är nämligen en dubbel limerick. Den kommer från Mats Lejon. Jag tror han är från Skellefteå, tror jag. Han blir vinnare. För så här fyndigt blir det först en som låter så här. En långhårig tös ifrån Tofta. I soffan hon frös som så ofta.
Hon sa, nu är dags, nu tar jag min sax och tar håret och stickar en kofta. Och den var ju liksom helt okej. Och så läste jag nästa. En flintskallig gubbe i Töre sa, är maj månad kall, så vad gör det? För hur jag än fryser, jag sitter och myser i koftan från limericken före. Det tyckte jag var genialt. För det såg jag inte komma. Att man kopplade ihop det. Jag tyckte jag var briljant, smart. Alla egentligen är värdiga vinnare. Men det blev ändå då Mats Lejon som vinner. Jag har glömt att tänka ut någon pris. Mats, jag skickar någonting. Det kanske blir en bonad eller vad det kan bli. Tänk att jag har glömt det. Otroligt. Men jag hittar på någonting. Hörre, mina vänner, det närmar sig slutet på den här sändningen. Erik måste vi ju koppla in igen och höra. Har allting funkat fint? Jag tycker det känns som att det funkar bra, allting. Jag tycker, Erik, att du hade gjort ett briljant jobb nyss. Att du gjorde ett briljant jobb med Jonas Knutssons saxofon. Jag vill bara ha det sagt. Det var ju... Tack. Så krispigt och vackert. Ja. Hörde ni, vad återstår då? Jo, men vill ni mig någonting så finns jag på kontakt@jackesjordin.se. kontakt@jackesjordin.se. Och vad återstår? Jo, återstår gör förstås min 33:e coronalåt. I trailern jag la ut så tror jag att jag sa att det var den 32. Jag har själv börjat tappa räkningen. Men det är i alla fall den 33:e. Och för er källarkvälltittare så är faktiskt melodin mycket bekant idag. För sången är äntligen lite positiv. För nu ser vi ju ändå någon slags ljusning. Det går faktiskt ner totalt sett i Sverige. Och vi vaccineras och grejas. Och om vi kämpar och håller i och håller ut och väntar med för mycket umgänge, så är eländet snart över, tror de kunniga. Och så över det nu kan bli. Detta har jag tagit fasta på idag. Och eftersom smittan går ner så var jag tvungen att hitta en melodi som handlar om att det går ner. Och då var det ju väldigt passande med den som kommer nu strax. Tusen tack! Jag tackar Jonas Knutsson och Emil Ingberg. Jag tackar Erik. Jag tackar er tittare. Om 14 dagar är vi tillbaka från källan igen. Till dess har det gått. Här kommer Nu går det ner. Hej då! Viruset härjat, nu drygt ett år har gått. Och coronan har färgat vår tillvaro i grått. Men nu den sista veckan, man anar att något hänt. Nu äntligen tycks kurvorna ha vänt. Nu går det ner, detta smittande. Då skuttar vi sprittande och anar ett slut på covid-pandemin. Vi springer runt passionerade men strängt distanserade och tar ett glas vin i väntan på vaccin. Den är lite hög, gubbar. Vi sänker några steg till versen nu, va? Okej? Det nästan känns som man drömmer och rusar ur sitt hem. Man jular runt och man glömmer att man fyllt 55. Man dansar runt och skuttar utav ett sånt besked. För kurvorna, de sluttar faktiskt ned. Så gå nu ner i din källare och där kan du ställa dig och vara en del av covid-strategin. För med distans, ja då dalar det och allt blir normalare. Det skriver jag på min gamla skrivmaskin. Vi sänker ett steg till, va?
Då går vi ner i vår källare. Där blir vi tegnellare och håller distans och skippar vårt kalas. Så stanna inte och håll dig hemma. Sjung stäm i myndig stämma här utav själva myndighetens bas. Vi sänker en tid, kom igen! Så går nu ner i din. Nej, det går inte. Lugn, jag fixar, jag fixar. Så går nu ner i din källare. Det är rationellare. Där stoppar du varje virusinfektion. För om vi orkar det sista biten snabbt, då försvinner skiten. Inte som nu i långsam slow motion.